Hej hej! Onsdag den 10 juni 2020. Står här på infarten till Petrusvik. Här på morgonkvisten så har det åkt upp, monteras upp en grind som kommer stänga av hela området. Klockan är nu strax efter 12. Och vi får väl se hur det blir här ikväll. Om de är lite klok så väntar de med det här. Det här är alltså en instängsling av Petrusviksområdet. Ja, investeringsbeslutet har inte fått laga kraft och det här är en byggstart, anser jag. Men det gör inte Sundsvalls Logistikpark AB, de säger att det är förberedelser. Men det får vi väl tvista om. Men hur som helst så vet ni det, Sundsvalls bor. Nu ska de sätta igång med det här, men det går att stoppa med hjälp av dig. Vi hörs.